Det är viktigt att inte låta det här ske o... Alltså det kanske inte går att hindra det, men oprotesterat får fan inte ske. I Göteborg så lägger de sig framför flyktingtransporterna och blir tårgasade, eller lite tårgasade, pepparsprayade av snuten. Men bara det faktum att kanske så sitter några stackars iraker i den där bussen och ser att det finns några som bryr sig, gör det hela världen. Så det är vår tids, i min mening, viktigaste jävla kamp just nu att stoppa de här utvisningarna. Så alla pengar som ni lägger på mackor och sånt där trevligt går till folk som dedikerat jobbar med just detta. Jag hade hoppats på att det här skulle kunna följas med en lite mer politisk låt, men nu blir det en sån där personlig som är svår att förstå. Fan vad komplicerad du är. Ja, det är det som folk. Det är det som folk, spela Creedence. Det här är nästan lite Creedence-aktig, den är såhär simpel och fin. Jag på spiken. Vissa låtar är här i mitt Jag vet att du någonsin kommer vara värre än det här.